märker. Du är som Reinfeldt antites, trevlig med en trevlig brist på allmän vidrighet. Du är någons motsats, världen vittnar lättare om. Du verkar vara en person man genuint kan tycka om. Att se dig bli topptunn är rasande över bättre i lurendrejeri och nasare. Det värmer ett kallt hjärta att se någon som faktiskt bryr sig om sånt som annars kommer rundan när vinstintresset vinner gång på gång. Man kan så lätt dra slutsatsen att världen är ur led när frånvaro av öppet krig är någon slags önskvärd fred. Vi är halvt en poäng där och jag tror och hoppas Sverige råder med. Den lilla människan svär mot att behandlas orättvis när lockerbjudanden att slöja svara ett rent ockerpris. Du har blivit en ikon för någon som står upp för de små, alla de som företagen allra helst vill sko sig på. Så fortsätt att ställa dem mot väggarna, hjälp oss konsumenter vässa äggarna. Det värmer ett kallt hjärta att se någon som verkar bry sig om som engagerar sig fast uppförsbacken trycks oändligt lång. Man kan så lätt dra slutsatsen att världen är ur led när frånvaro av öppet krig är röjden utav fred. Vi är halvt en poäng där och jag tror och hoppas verkligen håller med. Jag hoppas att du vet att där finns hjärterum i oss för någon med din integritet. Som jämförelse är Reinfeldt en helt annan entitet. Med tankar rosen går till mer vaktalat kroppskapitet. När sista sotungslocket stängs, vem ska ändå fylla dina skor? I en värld som hålls allt hårdare i vinst och självintressets vassa klor, finns det någon där ute som kan hålla vakt och koll i ett demolerat kartong nedmonterat med världsson? För det värmer ett kallt hjärta att se någon som faktiskt bryr sig om sånt de kommer runda med när vinstintresset segrar gång på gång. Man kan så lätt dra slutsatsen att världen är ur led när frånvaro av öppet krig betyder någon slags fred. Vi är halvt en poäng där och jag tror och hoppas att du håller med. Lilla Paris! Justice and peace.